Hello, everybody. This is me talking. And this is PowerPoint translating. PowerPoint translating. In real time, just as I speak, it will translate what I'm saying. It's amazing. Tyvärr kan den inte översätta från svenska till engelska, för det är ju det jag verkligen hade behövt. Det hade varit så superduperduper bra, men det funkar inte. Men det är rätt coolt att se den försöka så här i realtid tycker jag. Jag ska visa hur det här fungerar. I PowerPoint Online så kan jag välja här uppe vad jag vill ha för talat språk. Och då ser du att det finns tyvärr inte svenska att välja på bland de talade språken. Man får bara hoppas att det kommer. Så att jag är tvungen att välja engelska. Och sen kan jag välja vad jag vill ha för textat språk. Och här hade jag valt svenska förut. Vi kan ju ta och testa danska också nu när jag ska visa hur jag får igång det. Och sen tar jag och trycker igång mitt bildspel. Och så är det den här lilla knappen Använd undertexter som jag trycker på. Och då börjar den lyssna efter vad jag säger. Hello everybody. I can speak Danish really, really good. Can you see this? And I can speak Danish in real time too. Det här ska egentligen funka i skrivbordsversionen av PowerPoint också. Men än så länge har jag inte fått igång det där. Jag är nöjd ändå. För det här var kul.